Nu spelar jag in igen. Hallå. Jag har tänkt att göra en liten fin film om hur jag gör dekaler, symboler på ABB. Och just nu har jag tänkt att göra Link. Jag har en bild bredvid mig som jag kollar på som är där. Och jag har den inte riktigt samma som er, men jag har ett fönster bredvid, men vad jag gör är att jag håller ju på och gör Link ifrån Zelda Zelda. Wind Waker. Wind Waker. Det är väldigt viktigt vilka Zelda jag håller lägga av nu. Och det är en aning cartoonig grafik i det spelet och en ganska fan outline över det hela som jag vill ha här. Först får man göra ansiktet för att då får man en mer fan del utav vad som är grejset, för det viktigaste är ansiktet och det är liksom det svåraste tycker jag. Det är också bra att börja med det. Så vad jag håller på med just nu det är örat. Eller det synliga örat. Som Link ska ha. Och det fanns. Och jag kan säga att Jiggis försvann här så. Så är det med det. Där kom Jiggis tillbaka. Ja. Och vad jag kommer göra i det här grejset är att håret kommer jag lägga väldigt mycket bakom och ändå framför. Jag kommer jobba väldigt mycket i lager. Så, men återigen, jag kopierar de här och alla outlines man gör, sådana här fina streckgrejser för att det ska vara fint, lägger jag längst bak. Och mycket lite av jiggis. Så. Ja. Jag är inte riktigt nöjd med den här outlinen. Den blir så väldigt liten och så känns det inte som att det ska vara. Så jag tänker göra en egen med fyrkant faktiskt. Så att det blir lite mer jobb och den blir lite mer så, men det är värt det. Slutändan, ibland. Tänk så att du kommer sälja fram miljarder sådana här. Och sen att göra om varje gång och liksom sånt skit, inte jag ens är stor fan utav, så jag tänker kopiera den. Dra ut den lite och dra ner den så att den hamnar på samma ställe på andra sidan, va? Så tänker jag jobba min väg runt så här så att jag får en outline, för själva mask-toolen funkar inte så väldigt bra nu. Alltid centra de här grejslinjerna och innan du förstorar dem på längden, för annars blir det snepigt, eller hur Jigis? Ja. Det. Eller ja, antagligen, för du säger det. Hallå? Japp, hallå. Ja, du är Grejen är den att man måste alltid ha tålamod när man gör det, såna här symboler. Och Det har inget med mig att göra. Och det går inte att jäkta fram ett resultat. Och jobbar väldigt mycket med de som redan finns, eller snarare såna här små klor eller såna här små grejer, men håller dig borta från saker som gör väldigt mycket jobb åt dig, för folk kommer se det som ja, att du bara knyckt grejs. Men om man säger det, det ser inte mycket ut som ett öra just nu. Men jag kan nästan garantera det att om man vänta lite in i filmen så kommer man allt garanterat se ett öra. Jag letar just nu efter någonting bra för att
linjer inne i örat så att man verkligen får form på det. Och det kan ta lite tag och så. Det mesta kan ta tag. Tid, menar jag. Jag tror inte riktigt Jiggis har förstått hur mycket tid man behöver lägga ner för en sån här symbol för att den ska bli som man har den. Nej, verkligen inte. För jag är liksom just nu klar med nästan ingenting utav den. Så man kan ju inte ens se att detta någonsin kan bli ett huvud. Man skulle kunna gissa på ett cyklop. Ser lika mycket ut som ett cyklop som ett huvud, eller hur? Jag vet inte. Nej, men nu gör det tydligen det. Det är inte så bra, men... om något blir för svårt, liksom så här, tänk att det är inte för svårt. Det liksom, finns ingenting som kan bli för svårt för att du är bäst. Nej, men... små detaljer kan göra väldigt mycket. Så om man har några fler symboler att lägga på en sån här grej. Man behöver inte heller vara premium för att göra bra symboler. Enda grejen är att man behöver vara premium för att göra avancerade symboler. Och om ni har några tips till mig som jag inte gör som jag borde. I kommentarerna. Ja. Men det där ser lite ut som ett öra. Speciellt om man lägger på en massa grejer då. Om nu när jag på att fixa håret och så, men jag kan vänta lite mer. Jag tar ögat först. Alltså man har väldigt lite att snacka om på den här filmen, men hoppas ni i alla fall kan få lite tips. För jag har som sagt inte det här spelet så väldigt hög upplösning för att kunna kolla på en annan bild från Google samtidigt. Så där någonting. Då kopierar man överdelen av ögat. Ta ner under. Och så länge inte jag vill att min link ska vara ett emo. Så tar jag den lite mindre. För man ska inte ha så väldigt mycket. Ja. Det skulle se ut som om man har smink under ögonen. Mascara under ögonen. Och jag skulle gjort en emo-link om jag inte hade gjort så som jag just gjorde. Tiltar de här lite till eftersom att det var så under att det är och att det är så på linket som att han är en elf slash människa. Eller alvarnas. Ja, fast nu är det ju så att sänkrepuls, vi ska försöka undvika. Okej. Här kanske kan vara. Nej. Ja. Jag valde med en sån här grej och så året form. Lager är underbara. Man lägger den här längst ner. Den ja, där ringde det. Ja. Så börjar man se att detta är ett öga redan. I alla fall nästan man ser det. Om man har bra fantasi. Med lite tur så.
Alltid jobba med allting stort och sen kan ni göra det mindre. För om man jobbar med saker när de är stora och fina så kan man göra mer detaljer lättare. För denna fina skalat ner den här storleken och lägga. Alltså jag får nästan ett hår i ögat när jag ser dina saker. Bara för att när jag gör saker så vill man vill bara inte leva längre. Men då vill man spy, men när jag gör saker så... Nej, men grejen. Det är så det är. Det är bara att du behöver kanske öva lite. Lite? Eller mycket, men jag försöker vara en snäll solbrilla. Bara för att du är fortfarande kvar på streckklubbsnivån så behöver inte det betyda att du alltid kommer vara det. Men ändå, jag är kass. Ja, men jag hoppas inte att du kommer vara efter den här filmen. Jag hoppas på lite... Jag kommer lana den filmen. Kommer det, jag lovar. It's not a joke. Då kommer jag få många visningar. Jo. Men alla av dig. Jag skaffa nya konton bara för att kunna subscriba mer. Så det är lättare för mig att hitta den när jag vill kolla på den igen. Men när du sagt det, då måste du lova det med. Nej. Jag lovar inget. Nej, nu ser det där ut som ett nästan perfekt öga. Jag sa nästan för inget kan någonting bli perfekt så länge man inte heter pro. Men det... Jag ska göra en ny gubbe som heter de måste de alla bli sålda för mycket. Eller? Jag faktiskt att det förstör. Men hur går det för din link? Har han fått någon näsa än? Nej. Okej. Ska han ha någon näsa? Alltså det beror på hur man ser. En liten triangel som är ungefär lika stor som lite jordstänk som man får. Ja, men väl lite. Han har ju typ ingen näsa. Han på Wind Waker. Så, hide out, fyt. Jag kan nog inte jobba lite mer med den. Sådana, nej. Allting behöver inte se perfekt ut när det är väldigt stort. Jag kommer förminska sen på själva grejset. Och sen, det är väldigt svårt när man jobbar med färger och så, men att få rätt färg, men... färger, alltså att få rätt färg är väldigt viktigt, för om man har en helt fel färg så blir det inte samma grej längre. Det blir något helt annat. Jag menar grön Pikachu till exempel, det skulle ingen vilja ha. Jo då. Vad jag gör just nu är att jag försöker tänka i lager och dra upp de här så att jag kan ligga sakgrejsen över originalet här. Jag hatar att välja hår på detta spelet. Hatar dig. Men just nu så sitter väl alla och skrattar och tänker, åh fy vad ful. Men... Nu kommer det säkert skriva sådana kommentarer att ja, det gjorde vi. Ja. Vad gör du? Citizens of YouTube are really mean. Sometimes. Hemmer en massa fall. Ja. Nu är så. Sen är det klart att han inte har ett
runt ansiktet som en bollgrejs. Men grejen är faktiskt den att, jo, han har på sätt och vis det. Under käken, grejen, eller det kommer synas en, vad man är. Tänker nu använda en som en klo. En klo. A klo. A klo. Ja, jag ska göra dem sen. Okej. Oh god. Här är munnen, tror det eller ej. Och sen näsan kommer nu. Men är den så, om man är långa uppe så är det lättare att bli träffad. Jo, det borde ju vara, men det är sant, det har inte jag tänkt på, men jo, det stämmer väl. Det måste det ju vara. Jag har aldrig tänkt på hur Link skulle se ut om han vore flintig. Men nu, här har vi det. Okej, inte riktigt ett vitt öra, men där är nu så ser man hur han skulle sett ut. Det var okej att jag sticker i uppdrag. Absolut. Ja. Lite mer rött, nej. Något sånt där. Och på den här bilden ska jag vara där lite fan. Jag var med sådana detaljer fram. Bra att man gör för mycket innan man har fixat grundgrejerna. Men det här kan inte se ut som Link på något vis. Man än vänder och vrider på den, men det är nu det. Det är nu det. Åh, är man premium ska man ha 50 tatueringar. Tänk faktiskt att jag sparar den här som Link huvud. Så går jag ut och titta, jag har gjort Donald Duck, alltså Kalanka, jag har gjort Nasse från Nallepuss, jag har gjort honom med en ballong. Jag har gjort Coca-Cola. Åh, mina öron. Jag har gjort allt möjligt. Jag har gjort Pikachu. Har vi den där? Coca-Cola-märket. Exakt.
Coca-Cola där det står men jag Coca-Cola. Har Oh my inte god, sett någon Cola skjuter mig. märket. Nej, jag har det. Jag har typ åtta. Men ja, det är jag som är. Då hade jag tänkt att göra en ny symbol igen, för att nu ska vi ha håret. Vill göra det en helt ny grej. Detta kommer bli det svåra. Börja med... Randomly tabbas jag ut så ur att spelet. Om ni ska titta på hela den här serien, det kanske kan bli att ni måste spendera kanske 12 timmar framför datorn. Jag varnar. För att... det här är liksom inte en så här jättesimpel symbol och... Man kan inte riktigt göra den... Om man kan göra en symbol riktigt, riktigt snabbt, det är någonting, då är någonting fel. Då kan man göra mycket, mycket bättre om man lägger ner mer tid. Och om man lägger ner mer tid... Då kan man ju bli som pro. Så tänk inte att om jag kan göra jättesnabbt gör det galet. Tänk att jag kan göra alltid bättre om jag lägger ner mer tid. Istället. Eller kör man bara spelet med de första kläderna. Som är bara irriterande när folk gör det. Ja. Du har sagt det. Vart var det jag var nu? Där, just det. Nu ser detta riktigt konstigt ut och det ser ut som att jag bara grejsar utan att veta vad jag gör med detta håret, men det är inte 100% sant, men det är stor del. Ja, lägga till en sån här också. Och så kan man nu börja se att det börjar faktiskt ut som hår. Om man har god fantasi. Oh my god, alla har premium shotgun. Det finns inga premiumvapen, så jag vet inte hur man kan... Jo! Vi säger ut finns det visst. Premium. Ja! Det är bara premium som kan köpa det på den marketplace. Den inte den vanliga kan köpa i, men premium stället. Där kan bara premium köpa. Det är stället när man betalar för riktiga pengar för att få saker. Ja, och då är man antagligen redan premium man lägger ner riktiga pengar. Men inte bara de som kan. Nej, jo. Eller jag trodde det. Det är inte samma sak som sanningen. Chilla. Och alla på hela den här är guld förutom jag. Och en till. Scary. Jag kommer att göra den här filmen tills jag får slut på hårddisksutrymme och kommer att redigera den. Då kommer du ta ett tag och ladda upp den. Ja, men det får jag ta. Okej. Vad gör du under natten? Nej, men jag kommer ju komprimera den. Eller inte komprimera, men ja. Okay. Det sker en bara grejsigt på maten. Snarare den kommer komprimera.
Nu är den här grejen lite hög, för detta är jag har gjort just nu, det är bara lite hår som sticker upp så här. Man gör den sådär någonting. Ja, jag kommer snart. Sen tycker jag var lat att placera den här och lägga in den. Där fan. Hur kan jag göra det här då? Ibland är det bra om man tar en annan färg och bara lägger den överst och börjar tänka, vad vill jag täcka när det gäller en mask 2? En tool som jag aldrig tror att Jigus använder. Nope. Men den är väldigt, väldigt viktig att använda. Jag använde inte den innan riktigt. För jag visste inte att den fanns, men vad den gör är ju ta bort den utan sådär fan. Detta kommer hamna bakom huvudet väldigt mycket. Huvudet kommer vara... Jag bara säger huvudet det. Den här. Jaha, då förstår jag inte också inte på hur mycket sen. Au. Så där någonting... Oh no. Så där någonting sa jag bara. Vad sa du? Okej. Au. Au. Sa jag. Au. Nej, inte först. Fixar jag inte det då? Ja då. Detta var svårt, jag är på högsta. Här är den kan jag lägga till efteråt. Har du någonsin varit på ett sånt fighting district? Ja. Okej, här är typ alla level... Men jag gillar dem inte. Eller jag menar guldspelare och plus... Sånt där.
Börjar få lite lagproblem, så ursäkta på det, men jag ska ändå försöka få igenom detta och fixa i ordning en bättre vis då på det. Man kan testa vapen därifrån. Jaha, det är inte jag med mig just nu. I alla fall. Jag måste skaffa det. Lägga den här. Helt gratis, bara testa på randomly. Fett kille. Sådär. Det ser kanske inte så jättemycket ut som får just nu, men det ska i alla fall bli vår, det är det som räknas. Hej då, ha det bättre än bäst och hoppas ni inte trillar på en sten och slår i huvudet och får ont, för det vore ju inte bra. Ja. Ja. Den här kan jag lägga. Nu är det bara att jag tar den här färna. Flyttar den lite så här. Nämligen hade jag tänkt mig. Tar jag den samma färg som. Ska vi se. Man ska markera rätt sak med så. Så. Nu behöver den en större. Jag kan inte gå in i, vänta, Armas Marketplace. När jag går in där, just det, det är för riktiga pengar. Au.